Eh, nu ska vi läsa B. Men innan jag går vidare med B så jag skulle jag bara, bara berätta till er att den här typen, det här är, tar jag som exempel bara an, den här typen av ekohund, jag sa ekohund då eh, Relation på engelska, den här är en cirkelsekohund eh, Därför tvekade jag, jag, har, jag det innan att det skulle vara en funktion. Därför är det en cirkelekvation. Jag har gjort det i Jebra, jag ska visa till er. Det ser ut så här. Den i mitten är ekvationen, före den första ekvationen här. Och den andra är den här. Så ser ni att de, de träffas i fyra stycken. Det är den som skulle vi skulle förvänta oss också, hoppas jag, för B. Okay? Så om vi löser ut x igen då så blir det 360, eller y menade jag, det är bättre. Vi är vana vid det, dividerat med x men det är ingen betydelse. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 364, med x i kvadrat är lika med 953. E då har vi x upphöjt till 2 adderat med e. 364 i kvadrat x i kvadrat är lika med 953. Så om vi tar kvadrat till alla multiplicerar vi alla med x i kvadrat så har vi x upphöjt till 4 Adderar 364 i kvadrat. Är lika med 953. Nej, vad hände? 53, varför det blev högt? På grund av den här, jag blev förvirrad på den. 953 x i kvadrat. Så om vi tar t är lika med x upphöjt till två t upphöjt till två är lika med x upphöjt till fyra. Så att vi har t upphöjt till två där är därmed 364 i kvadrat är lika med 953 t. Som vi ser här 953 t är negativ 953 t. Så har vi t upphöjt till två så är 953 t äh, är lika äh, no, med noll. Kan vi stora tal nu så jag vill använda äh, pikformeln den här gången. Så vi har negativ 953 därmed 2 och det här måste vara negativ också. Adderar och subtraherar det med 953 dividerat med 2, det är negativt också. I kvadrat subtraherar med 364 i kvadrat. E så att, vi har t nu, lika med 953 dividerat med 2 subtraherar med 953 i kvadrat. E då blir det fyra där, så har vi 364 i kvadrat och förlänger vi med fyra också den där. Minus där, fyra där. Och då räknar vi. T är lika med 953. Det där är med två plus minus. Det måste vara två där, utan ur fyra är två. Så vi ska räkna där uppe med mina räknare. Så rutan ur 953 kvadrat. 953... i parentes, 953 i kvadrat. Minus 364 i kvadrat. Multiplicerar med 4. Så får vi 615. 615. Så, så att t1 är lika med 953 953 plus 615 dividerat med 2, Dividerat med två, så har vi 784 för eh, T1. 784 och sen T2. Så har vi 900, 953 Minus 615. Dividerar med 2. så får jag 169. 169. Och sen läser vi eh, x då och sen y. Jag ändrar penna så att vi har eh, t är lika med x upp till 2. Så har vi 784, eller lika med x upphöjt till 2, rutan ur av den, rutan ur av den. Så har vi x sub 1 och sen x sub 2. Och sen har vi också rutan ur eh, 169, eller lika med x upphöjt till 2, rutan ur också. Så har vi x sub 1, x sub 3. Och sen x sub 4, det är lättare med 169. Det är 13, negativ 13. Och den andra är 784. Rotan ur 784. Det är 28. Så 28 och negativ 28. Sen skriver jag hela den här i nästa sida. Och sen läser vi i. Jag har ju skrivit äh, värde på x, där, och då är det 28 först. Och Vi har löst den här som y är lika med 364 dividerat med x. Så har vi 28. 300, 364 dividerat med 28. Dividerat med 28 så får vi 13. Så negativt 13 där då. Ja, eh, det kanske är 2364 dividerat med 28. De, en med 13, det måste vara 28. <laughs> 28 och sen negativ 28. Negativ 28. Så. So,